Lyssna nu när världen tycks vara upptagen med krig, där oljan lockar länder att få föra demokrati. Att insätta en mer pålitlig administration, att underlätta flödet från fattig till rik nation. Krig på vår är hemma utav annan karaktär, där bombas inte vi sällan av militär. Hur avhållkas det som vi vunnit sakta bit för bit, tills inget kvar står av det byggt upp med blod och slit. Vems sida är du på? Vems sida är du på? Vems sida är du på, kamrat? Vems sida är du på? Och dalen 31 var samma år som Florence Reese skrev denna text i original där klasskampen beskrivs. Vi har Lund County skruvor och om vikt av enighet mot arbetsköpar terror genom solidaritet. Vem sida är du på? Vem sida är du på? Vem sida är du på, kamrat? Vem sida är du på? Om facklig kamp och värdighet för vårat kollektiv, att stiga upp från mörker mot en ljusare framtid. Att aldrig låta kapitalet göra som det vill, att välja sida och stå fast när striden hettar till. Vem sida är du på? Vem sida är du på? Vem sida är du på, kamrat? Vem sida är du på? Lever du med almanacka framför bibelvers, vardagslivet kontra en fiktion om nästa tid. Då vet du att vår kamp står här och att den går på tvärs mot dem som rimmar baken kring frihet och slaveri. Vem sida är du på? Vem sida är du på? Vem sida är du på, kamrat? Vem sida är du på? Men velar du och vaggar liten flöjel vind för våg, hattar du kring mål som ett privatiserat pendeltåg. Kommer du att svika den dag som du mest behövs, står du med de rika pulsar, skor och slickar röv. Vem sida är du på? Vem sida är du på? Vem sida är du på, kamrat? Vem sida är du på? Denna text är inte blott ett historienedslag, tyvärr är denna kamp minst lika aktuell idag. Så när elden rasar ner i klassamhällets rot, kommer du vara en av oss eller en svart ton? Vem sida står du på? Vem sida står du på? Vem sida står du på, kamrat? Vem sida står du på? Vem sida står du på? Vem sida står du på? Vem sida står du på, kamrat? Vem sida står du på?